Då ska jag rita resultanten u plus v. Jag tar min v-vektor här och så sen parallellförflyttar min u-vektor. Så att den börjar här och så går den upp i hörnet här. Så, så det där är min u-vektor. Jag flyttar ner den. Så, och Då får jag min u plus v. För att ta början här då i v-vektorn till slutet av u-vektorn. Så, där. Så det där är min u-vektor plus min v-vektor. Det är den gröna pilen här.